I många europeiska länder ökar nu antalet bekräftade coronafall och man oroar sig för en andra våg. Du har tidigare sagt att du inte är särskilt oroad för Sveriges del, men hur förberedd är Sverige om det blir en andra våg? Ja, men vi är ju väl förberedda tycker jag nu. Vår sjukvård har ju verkligen ställt om väldigt mycket och har ju en hög extra kapacitet just nu, så där finns ju en stor extra kapacitet idag. Smittskydden har ju också börjat bli mer och mer smittspårningsinriktade och gör det allt mer och mer. Vi myndigheter på nationell nivå har ju nu lärt oss väldigt mycket av det här, så jag tycker att vi har goda förutsättningar för att kunna hantera en ökad smittspridning i Sverige. Du sa i början av pandemin att du inte var orolig för en stor smittspridning i Sverige, och det stämde ju inte. Vad är det som gör att du tror att det inte blir en stor smittspridning nu igen när talen ökar runt om i Europa? Ja, att vi har lärt oss väldigt mycket mer av den här sjukdomen. Det här uttalandet var ju väldigt tidigt när man inte sett någon stor smittspridning utanför Kina överhuvudtaget. Sen har vi ju lärt oss väldigt mycket med början i Italien, och nu ser vi ju fler och fler länder. Så vi alla inser ju idag att det här är en sjukdom som har en jättepotential att spridas väldigt omfattande. Men vi ser ju en snabb nedgång av antalet fall nu i Sverige utan att vi har vidtagit några nya drastiska åtgärder. Och det talar ju starkt för att det finns en bra möjlighet att kontrollera den här sjukdomen med de typen av åtgärder vi har på plats i Sverige. Lite kort då. Vi har ju tidigare förstått att Folkhälsomyndigheten är ju inte så pigga på att införa munskydd. Och de vill inte stänga ner. Vad tror du om sannolikheten att de kommer göra det nu då? Nej, jag vet inte. Alltså, man kan göra misstag en gång under våren, visst. Man kan göra misstag en gång under hösten, visst. Men om det här blir det tredje misstaget, att man inte vidtar mer hårda åtgärder, då är det djupt problematiskt i myndigheten, måste jag säga. Och i sådana fall måste ju politikerna ta över och säga var skåpet ska stå.